Stol, vi får se. Infected. Nej, vi fick bara en pistol, men vi har fortfarande en... Setting a claymore. Vi har fortfarande en claymore, mina här. Som ni inser här så är det ju också så att vi som är survivors, vi samarbetar ju då mot Infected. Send a claymore. Och Infected samarbetar då mot oss. Infected har redan fått sin första kill där. Det här taket är inte en dålig plats att befinna sig på eftersom vi har gått om laddar om. Problemet är ju det, vi har väldigt begränsat med ammunition. Vi får göra det bästa av den som vi kan. Claymore kommer ge oss ett liv. Eller inte ett liv, men kommer ge oss en... Man får XP när man överlever också. Det här är verkligen ett spelläge där att undvika strid egentligen är det klokaste valet. Det är inte nödvändigtvis så att man ska jaga kills. Men man får också vara väldigt försiktig. Contact. Av uppenbara skäl. Han kastade en kniv. De har kastknivar, men inte så speciellt många av dem. Så, två nedkämpare. Nedkämpad. Det är fler fiender på väg mot den andra gruppen survivors. Vi har inte sådär jättemycket ammunition kvar heller. Jag vet inte om det finns ett sätt att plocka upp mer ammunition på, men jag hoppas egentligen inte det. Skulle liksom förta halva grejen. Egentligen så borde jag inte skjuta på mål som inte är... På mål som inte är ett hot. Jag borde verkligen hålla in elden nu när de börjar bli några stycken dessutom. Men det finns bara en väg upp hit, hoppas jag. Men problemet är ju som sagt så fort. Så fort de knockar den första claymoren så kommer vi vara väldigt, väldigt sårbara. Och det innebär att vi... Det innebär att vi sticker hitåt. Och fixar, hjälper till med ytterligare en barrikad. Men vi har bara tre skott på oss. Bra, de slösar bort tid med att sticka upp dit. Det är jättebra för oss. Att de väljer att inte... Möjlig kontakt. De triggade claymoren. Utskott. Specialist achieved. Nu springer vi väldigt, väldigt fort här. Jag tror för att vi är infected. Enemy at the destroyed building.
Oklart om de ser mig eller inte. Fan! Vi lyckades inte med det där. Så nu är vi en av de infekterade och hela den här stödjepunkten följer dessutom så. Men jag tyckte vi klarade oss rätt bra, får jag väl ändå säga. Victory! A brutal victory. I expect no less. Jag är inte helt säker på att det går att vinna. Det kan vara så att spelläget helt enkelt fortsätter fram tills dess att... Det där var faktiskt en rätt snygg knivkastning. Vi kom på topp. 9 kills. Battlepass-poäng, uppgradering av ett vapen vi inte riktigt använder, men... Jag tycker vi kör en match till. Det här var skoj.